En algoritm är en uppsättning instruktioner för att lösa ett visst problem. Det är som ett recept. Du har en lista med ingredienser och instruktioner om hur allting ska blandas ihop. Om jag till exempel skulle göra ett bilspel så skriver jag en algoritm som säger att om du klickar på knappen G så gasar bilen och om du klickar på knappen B så bromsar bilen.